Ja, Susan Boyle är på plats i USA för att lansera efterlängtade debutalbumet I Dreamed a Dream. I måndags uppträdde hon på New Yorks gator för NBC-showen Today. Och sen dess har sångerskan inte fått många minuter för sig själv. Men all den här uppståndelsen är inte helt lätt att tackla alla gånger för Boyle, som efter finalen i Britain's Got Talent blev så knäckt av uppståndelsen att hon fick läggas in. Och när hon vid ett av mötena med de amerikanska fansen nu fick gåvor överlämnade, brast det för sångerskan och glädjetårarna strömmade fram. We love you, Susan. Susan is Susan. Oh, this is the best. Once I'm not sure little bit speechless. You shut me up, you know. Shut us hell up, boy. Oh, she touched us and didn't know. That's right.